Hej på er, här är Annika i en by på landet, i tomatlandet närmare bestämt. Jag hade ju en bädd här då med frilandstomater och testade ju här lite olika sorter som skulle vara motståndskraftiga i alla fall emot potatisbladmögel. För när man har potatis så är det ju stor risk att man får potatisbladmögel på den. Och då så kan det också sprida sig till tomaterna, för de är ju släkt. Och allt har inte funkat här. Så jag har redan rivit bort en del. Både själva klippt bort alla grenarna då och tagit bort tomater. För att det är ju en del då som har blivit besmittade. Ska vi se om vi har någon tomater syns bra på. Här har ju sniglarna ätit också, det kanske inte är bästa bilden då. Men här, det kan man ju också kalla för brunröta då på tomaterna. Och det beror på att den har angripits av potatisbladmögel. Så att det här är ju ingenting att äta. Men jag har räddat en del som jag har tagit in som inte verkar vara angripna tomater. Gröna då och lagt dem inne på eftermogning, så får jag kolla dem och se om de fortsätter att vara fina eller hur det är. Så den sorten som har blivit då angripen, det är den där Vzryrv. Den har blivit ganska mycket på de plantorna. Sen har jag Jamal också här och det är lite både och, ska jag säga. För här har jag en till som jag inte har plockat av än, men som där de ser, i alla fall tomaterna ser fina ut, men bladen är ju angripna. Och det har jag också läst någonstans att det kan vara så att de här som sägs då vara motståndskraftiga, att de kan bli angripna på bladen och så, men att det inte förstör tomaterna. Men där behöver jag ju plocka bort dem och ta in dem också. Sen så kan jag ta kameran i handen här och visa er dem som är lite längre bakom mig här. Det är en annan sort. Här först får ni se lite då på Jamal då, som tomaterna ser bra ut på. Men ni ser ju att det är fläckiga blad och så. Då har jag lite mer här som jag ska gå igenom. Det som jag har i fortsättningen här borta, det är Irishka och de har jag haft förut, förra året. De andra två hade jag inte haft tidigare. Och det är ju lite blå dock. Alltså bladen, om man tittar bort här så ser det grönare och friskare ut. Här där det är lite på. Här ser ni. Och det är ju den sidan som har varit närmast emot de andra angripna plantorna. De här är ju en lite mera plommonstorlek på de här tomaterna. Så att det är ju lite både och. Det ser jag ju här när jag tittar. Där ser ni någon brun där, va? Så det jag får göra det är nog helt enkelt att gå igenom hela landet. Plocka in allt grönt. Och så får du ligga eftermogna inne. Jag är inte förtjust i marmelader och sånt. Och inte gröna tomater. Så det gör jag ingenting av. Utan det som mognar, det mognar. Nu så har jag rivit bort alla tomaterna här. Jag har då plockat av en del och lagt inomhus. På brickor. Får vi se om de mognar utan att få brunröta. Och jag har avreagerat mig lite på den här rabatten. Jag känner ju lite besvikelse över att det blev potatisbladmögel i alla fall. Trots att de här skulle vara motståndskraftiga, men det hjälpte inte. Och sen då det här blöta vädret, det gör ju att det här möglet frodas lite extra mycket. Så att hade det varit torrt så kanske det inte hade blivit på samma sätt. Det vet vi inte. Jag hade ju tänkt att jag skulle sluta odla tomater i växthuset och bara ha utomhus, men vi får väl se hur jag gör. Jag får väl fundera på det.
Jag tittar här på de bägge krukorna här där jag har tomater vid uteplatsen här. Och ser ni här att jag blir här på de där med. Usch, vad ledsen jag blir. Här var ju Venus som jag skulle testa lite nu. Kanske går att smaka ändå. Ja. Inget fel på dem så. Det här är ju... Ja, det bara börjar där lite. Jag får nog plocka av den här också. Här ligger det nu tomater då. På mogning i glasrandan. Här går jag ju förbi varje dag. Så det är ju större chans att jag tittar och kan rensa ur om det är några som börjar bli bruna. Det var lite bönor att förvälla och frysa in också. Nu har jag tagit bort nätet här för broccolin, för nu tror jag inte att det är någon fara längre med kårfjärilarna. Och jag ska ta bort det lite borta vid brysselkålen också. Det syns bara lite små ämnen in till stammen på brysselkålen som ska bli brysselkål sen. Men den är ju inte klar förrän fram mot jul till någonting. Jag hoppas i alla fall att den hinner bli färdig. Nu ska jag snoppa de här lite grann. Det gör jag bara med naglarna. Så gräpet funkar ner i botten här. Ja, hörni, jag var ju till veterinären igår med Sune. Och jag kom hem utan Sune. För att när jag var där så fattade jag det beslutet att han skulle få sluta sina dagar.
Han hade ju i öronen hade han både bakterier och svamp. Ögonen var inflammerade, så förmodligen hade han ont där också. Och veterinären sa ju redan när hon såg honom så här på bordet att han inte betedde sig riktigt som en frisk katt så, utan han bara la sig ner och protesterade ingenting eller så där. Så jag förstod ju redan på hennes första uttryck så där att det inte var så positivt. Och han hade blåsljud på hjärtat. Och det vet man, det kan man ju leva med så, men det kan ju också bero på någonting annat i kroppen, att andra organ också är slitna. Men jag ville ju inte göra någon jätteutredning så på honom så, utan han är fylla 14 år då på 1 september här. Så att han har levt ett långt liv för att vara katt. Han fick ju gå lite på golvet också. Han gick ju inte heller så där som en frisk katt, va? Som Sören går liksom rak i ryggen och svansen i vädret och så. Det gjorde han ju inte. Så att och jag, för mig är det så här att då behöver inte jag tänka något extra, utan då är jag ganska krass och då bestämmer jag mig att så får det bli. Och han ska inte behöva åka iväg en gång till. För det var ju lite besvär att få in honom i buren och såna här saker. Så det var ju bara liksom jobbigt för honom att åka iväg och åka bil och allt det här. Han jamade, han som är så tystlåten annars, han jamade ju mycket i bilen. Så att nu är det bara Sören och jag då. Och jag är ju så tacksam att jag har honom. Jag hoppas att han ska få en tid till. Och det, han verkar ju frisk och så. Men det kommer ju att märkas kanske ännu tydligare på honom som är en så pass aktiv katt. När han börjar tackla av. Jag tror nästan att jag kommer att se det mera på honom. För att Sune, han var ju liksom lugnare och lite sävlig sådär. I sitt sätt, att i sin personlighet. Så att kanske inte var lika tydligt. Men sen är det ju så att det går ju så successivt allt sånt här. Åldrandet och krämporna när de kommer. Så att så ser livet ut. Och det vet man ju när man skaffar ett husdjur, att man har ansvar för det. Det djuret hela vägen. Inte bara när den är ung och lekfull och pigg. Utan även på ålderns höst får man vara med och bestämma när det är slut. Och det känns bra, tycker jag, att ta det ansvaret och få göra det. Och att få vara hos honom där just då. Och gosa med han. Så är livet. Och nu får vardagen gå vidare på alla sätt. Tack för att ni tänker på mig. Jag har ju fått så mycket hjärtan och så här. Så det känns bra. Tack ska ni ha. Tack för att du tittade. Hej då.